Ja, mina damer och herrar, välkomna till en helt ny video! Idag så ska vi spela Portal. Jag bara fixar till solen lite. Oh, knallar. Ja, vi ska spela Portal 1 idag. Många har väl hört talas om det, många har väl spelat Portal. Det är på svenska. Det är på svenska med dig. Svenskt tal. Så vi börjar. Vi har klart ut hela skiten, ja. Så vi börjar väl med kapitlet. Som man alltid börjar med. Man börjar alltid med att man vaknar upp i det här rummet. Om man är tre som inte svarar på Portal. Så är det ett pusselspel av Valve. Det ska vara som en spin-off till Half-Life. Okej. Du öppnar som talar. Ska man ta upp den här artikeln? Oh, där är vi. Håller hon nu? Ja. Okej. Mycket att ta in på en sekund där, ja. Man kan inte springa i det här spelet. Det är fan irriterande. Men ja, det här är Portal. Man börjar med så här, man springer runt i ett spel. Man är i Jocke hissar ganska ofta. Det är ganska kul att spela då. Ett litet pussligt spel. För hela familjen. Där läser ni in för att ladda en ny karta om ni inte visste det. Och här får man första vapnet på Portalgunnen. Man får inte den andra Portalgunnen på väldigt, väldigt länge annars. Här är det så här, visar vad det är för saker du kommer behöva stå ut med i dagens avsnitt. Oh, vad det här så jävla det är. Nu har vi en Portalgunn här. Och Portalgunnen är gjord. För vi behöver ändra sensitivt. Sensorna, den är så jävla låg. Murkänslighet. Toppen på 4,1. Det blir bra. Okej, bra. Well then, remember, the Aperture Science bring your daughter to work day is the perfect time to have her tested. Det är fan smart av henne, GLaDOS. Okej, så nu så kör vi nästa bana. Det är lätt och det är kul och det är... Laddar! Okej, vi har den här. Plopp. Plopp. Jag ska gå och hämta den här själv. Sådär. Okej, lycka till, säger hon här. Och jag säger lycka till tillbaka. Jag vet inte varför jag skulle vara så stel. ja, det här är Portal. Welcome to Portal. It's like your man, you like. Welcome to the jungle. Okej, vi ska akta oss för kuber i huvudet. Vi behöver sätta den där och här. Den där, där. Den här. Där. Sen behöver vi sätta den här och här. Den här och här. Loppeli doppeli. Den här här. Det är doppelig. Vänta, vänta. Vi ska twitcha lite här. Vi ska göra lite. Per. Tavel. Grafiken har skrivit. Nej, det är väl tangentbord som man sätter avancerat. Aktivera utvecklad konsol. SV understreck sheets. Understreck sheets 1, sen impuls 101, vad får man då? Truth in 3, 2. Och du kan skjuta med båda nu. Ja. Jag fuskade. Nu har jag vapen, så nu kan jag bara... Vi kan bara... Vad såhär? Plopp. Alltså jag tror inte man borde göra så här egentligen, men vi kör, vi gör, vi testar och ser hur det går. Jag vet inte hur jag spelar igenom hela spelet ändå. Ja, varför gjorde jag det där? Oh my god alltså. Vi kan sätta upp den där, den där. Kan man göra så här? Okej, okay, men vi sparar spel. Så, och så trycker vi här, så går vi in här, så här.
Okej. Okej, det är här den kommer då. Okej. Ah, okej, det går inte. Fan också. Kan man sätta den? My ladies and gentlemen, we are playing this game. And now we are outside and we are doing this. Det var äckligt något. Okej. Och då är vi här. Nästa bana. Det är... ja, hur det inte rätt nu? Jo, där. Den hade inte kommit, okej. Speedrun är klar. Gick snabbare än man skulle. Jag tror att vi gör en oklippt för det. Nej, jag kommer klippa det. Oh my god, fastnar jag. Oh my god. Plopp, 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 plopp. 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 Good. Då kör vi hissen! Woo! Så då är vi på nästa bana. Hell yeah. Okej, den här banan ska man floppa. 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 Och så sen ska man floppa. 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 Och sen ska man floppa. Floppa. Ny bana, ny bana, ny bana, oh yeah. Okej, det är den här banan. Man ska ditåt, fast kuben där. Man kan gå in här. In här, in här, in här. Nu börjar vi göra så här. Plopp. Fucking hell, fucking hell, fucking hell. Och där klarar vi den. Okej. Då så har vi kört 15 av 19. Så att vi säger tack för idag. Så får ni se nästa avsnitt. Så får vi ses nästa avsnitt av Portal. Så hej då!